alldeles utan fyra. Tack för en fin tävling, Mäske. Ja, då var det tredje försöket. Thank you.
Så att hålla ut
på bana 2. Isabella Olofsson i det första försöket. Thank you.
Yeah.
och skär. Ja, tryck på den nu. Ja, och då så trycker du på... Alldeles nyss gick Hagsta Rot in i tävlingen och seglade över höjden lekande rätt. Alltså 3,55.
Yeah.
banan näst snabbast i försöket från Västerås friidrott, Henrik Silvanskog. Från femte banan snabbast i försöket med 6,92 fjolårets komet från Eko-Växjö, Isak Kroos. Från femte banan från 7,10 Alex Ampgren. Från sjunde banan från Svarn IK, Kristoffer Andersson. Och på banan 8 från Malmö AI, Johan Karlberg. Utvecklingen är 1,923, TV från 60 meter, Lars Örestad. Som ser på liten vanorna, så är det en skön på
Med följande drag med.
Thank you.
Johan Blomström, Victor Nilsson och Samuel Bernhard. Bra jobbat grabbar! Det är en av de här som vi har en till 54 och 67. Tre personer går i det här toppklasset till 400 meter. Tre mer att komma i roterar att Thank you.
Så var det två hit. Ja, det behövs inte på oss innan dess. Här och då är det två bästa plus två tider som går till finalen. Första heter på den andra banan Carl Alberberg Uber. Bara tre, Robin Isaksson Turberg. På den fjärde banan Johan Claesson Växjö. Bara fem, Emil Johansson Turberg. På den sjätte banan David Thien Spårvägen. Vi säger klart för start. Johansson som var här och sprang några helger sedan. Då var det Nordenkampen. 47.50 skolfin personligt för ett rekord. Då var det femte banan. Och på vinter kan vi få
alldeles utmärkt seger hit på Mattias Bert. Stefan Nelter är till och med ett personligt rekord. Ska se hur vi får de officiella tiderna också. Vi ska snabbt summera upp Solon som final också. Gustav Gane, Helsingborg 49-0-0. Ludvig Bolin 49-77. Kan vi hitta 50-05. Och Borashi 57-45. Till final. På placering i det första heatet, Emil Johansson och David Tid. Och i det andra heatet, Mattias Wernulf och Gustav Gane. Och dessutom på tider till final. Ludvig Molinder, Kofi Mörro och August Karin Västerås. 15-5 krävs det för att gå till final. Vi säger grattis till er grabbar. Hemma ladda om och fyllt upp både båda. Nästa årsmästad och personmästad är den Elin Pinström på fjärde banan. Hon har kommit svinga till Linnea Eglund från Malmö och var utanför skottsåsbränning och utflykt i somras. Yeah.
Tjejerna iväg och
Positionen är alltså en garanti för finalen.
sedan Kirman. Det var något rörigt höjdomsläget var det här. Finns viken kopplat till utträden. Det var 1994. Och då är det situationen så att Gustav från Turberg, Tjänström, hur har chansen att komma hem? SF-gruppen som har klarat och livrar. Thank you.
Wiberg och får gång i Stavhagen mot Rädda. Yeah.
startat på alla sådana tider som är bättre än 4.47. Tre stycken till knall i bara. Dags för första heatet och
okej kväll. Ja, det var det från denna fina arena i Karlstad, Eva-Lisa Holtz arena i Karlstad. Mycket trevlig arena. Ljust och fint och välarrangerat. Förvägen på vägen och på 10